Hejsan, kommer du på besök? Ja men hej, kom då. Ja, kan man sitta och käka lite? Det går jättebra. Ja. Oj. Hej. Kommer du på besök igen? Ja men hej. Hejsan. Nu var det tomt. Det var tomt. Ja, jag har ingen mer. Ja, det var tomt. Tyvärr. Jag har ingen mer, ledsen. Jag kan inte gå någonstans också. Men ja visst, häng kvar då. Häng kvar.